Se på mig, jag är mest som en spettefette. Jul, det är jättekul. Ha, jul, jul, jul. Äta, jul, jul, jul. Dricka, jul, jul, jul. Öppna, jul, jul, jul. Se på handarna, glägg en spann som han fann. Han är full, han är jättefull. Jul, jul, jul. Tugga, jul, jul, jul. Se på mig, jag har fått mig en gris som var gott, den var fet, den var jättefet. Morbror Klas med sin glas, vet du lumpen ska tas, den var stark, den var jättestark. Får jag brödet hitåt? Nej! Får jag brödet hitåt? Nej! Får jag brödet så? Blir det dopp, blir det dopp, dopp, blir det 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 dopp, dopp, blir det dopp, blir det dopp, blir det dopp, ja! När det lackar emot jul blir jag så konstig. Tjua, mamma, tjua. Och jag får en klump i halsen varje år. Tjua, mamma. Och när jag ser dig hänga kranen full med kulor, kulor. Ja, då grips jag av en känsla som är svår. Jag blir en julbock, så full av en saftig åtro. En julbock som inte kan ära sig. En julbock som står bakom julgranen på lur. En varje år i tomtebäcken, jag såg djur. Plötsligt alla spanar efter särskilda granar, jag såg djur. Jaså, så är det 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 djur.
God dag, god afton, god morgon, eller vad det är, man vet inte vad det är, det är mörkt jämt nu den här årstiden. Men god jul i alla fall och välkomna till Ormsbergsteaterns stora julspektakel, jul, jul, jul har vi kallat det här, jul uppe till tre, jul i kubik helt enkelt. Och som ni märker har tomter redan kommit, härliga tomtar, uppblåsbara tomtedräkter, ett litet tips till alla spinkiga som inte fyller ut sin tomtedräkt. Ja. Jättefint. Jag tänkte vi skulle börja med lite frågesport. Det pirar alltid upp. En liten julpoängpromenad. Mycket enkelt. Den går till så att ni som har kommit hit sitter kvar i bänkarna. Får ni frågor om mig hela tiden? Har ni inte kommit hit får ni gå ut och fråga er fram. Ja. Fånigt, men nödvändigt. Fråga nummer ett. Mycket enkel. Varför firar vi jul? Är det till minne av Hannibals tåg över Alperna? Kalle Ankas födelsedag? Eller hur skulle man annars kunna få sålt en boxer i porslin naturlig storlek? Fråga nummer två. Vad symboliserar de fyra ljusen i adventsljusstaken? Är det de tre vise männen? Antalet julfirande svenskar på Maldiverna? Centerpartiet efter nyår? Kanske. Fråga nummer tre. När ska lutfisken läggas i blöt? På annadagen? På annandagen? Eller på någon annan dag? Fråga nummer fyra. Vem har namnsdag på julafton? Adam, Eva eller ormen? Fråga nummer fem. Varför har julgrisen äpple i mun? Han tycker inte om banan. Meloner är för stora. Han ser ut så. Ja. Till exempel. Fråga nummer sex. Vad är det för märkvärdigt med musikanter från Skaraborg? Är det att de kan spela basfiol och flöjt? Eller att de kan spela fioliolej? Eller att de kan dansa andra hållet med? Ja. Det var hela tävlingen. Då är det bara att skicka in era lösningar. Första pris är två tindrande ungjävlar. Mm. Ja. Andra pris är en svåger som är trevlig. Tredje pris, Julio Iglesias i marsipan. God jul! Nu blir det trolleri för gamla hus. Himsade vi med några snälla barn här idag? Nej. Jävlar. Simsade vi. Har vi några snälla barn här idag? Ja! Jag har tagit med mig någonting till alla barnen här. Har vi några mammor här idag? Ja! Jag behöver nu hjälp av en åskådare från publiken. Jag kommer slänga ut den här slaktkniven. Jag vill att jag ska fånga den här slaktkniven och få komma med upp på scenen och vara med ett litet trollerinummer. Det går bra om du fångar den någonstans här. Nu vänta förresten, vi gör så här, om alla tar och blundar så blir det en överraskning. Men vi kommer höra det. Nu ska vi se om vi kan hitta en pensionär som har mjuk panna. Eller kanske ett barn med en fontanell. Så där har vi... Ah! Nej då, jag skulle aldrig göra något som vore otäckt. Aj, ah, ah! Oh, nej, mitt finger! Stoppa in den i munnen så att den inte koagulerar. Sätt tillbaka mig, sätt tillbaka! På handen, din idiot! Jag sätter på handen, vad konstigt. Simsalabim, hugg spurt. Åh, titta! Mm, Roger Pontare.
Av huvudet på duvan? Ska vi byta av huvudet på duvan? Åh, ett psykopatbarn. Hej. Nu ska vi byta av huvudet på Kristoffer. Ja. Lilla krille. Nu blir det köttfärs. Nu ska vi se. Kan du va? Ja! Nej. Om 10 år. Se hokus pokus filiukus. Ja! Du var ni hit. Trilligt, ja. Det finns ingen tomte, det har vi ju pratat om. Varför finns inte tomten i år? Han fanns ju förra året. Nu är det så att du var 4 år förra året, Josef, och då fanns tomten. Men nu när du är 6 måste du förstå. Vad fan blir det? Jag var 5 förra året och då fanns tomten. Ja, nu är du snart 7 och ska börja skolan. Och som son till en framstående dataexpert kan du inte tro på tomten. Är han inte 6 år? Han ökar väl bara 1 år varje år? Ja, han är väl ingen jävla aktiekurs. Snälla farfar, svär inte inför vårt barn. Varför finns tomten när man är 5 men inte när man är 6? Det är som med din pappas pensionspengar. De finns i år men de kanske inte finns nästa år. Oj, oj, oj. De finns nog kvar. De kan inte sitta säkrare. Jaha, vad har du placerat dem i som är så säkert? I tobak, vapen, droger och prostitution. Snart kommer tomten. Det finns ingen tomte, har jag ju sagt. Du tror inte på tomten längre. Det gör jag visst. Jag ber Sigge vara tomte så vi får slut på det här tjafset. Det där hörde jag inte, mamma. Jag tror ju på tomten. Barn över 5 år får inte tro på tomten. Det är nya EU-regler. Men man får tro på EU. Tyst nu, farfar. Jag tror på tomten så mycket jag vill. Och om morbror Sigge ska vara tomte så kommer jag inte tro att det är morbror Sigge som är tomten. För jag tror mycket mer på tomten än på morbror Sigge. Men du kommer ju att känna igen morbror Sigge. Nej.
Det gör du visst, för mormor Sigge kommer vara en helt värdelös tomte, för mormor Sigge är helt värdelös. Snart kommer tomten. Är det klart, Sigge tomte, han blir jättesmickrad. Det är första gången han fått ett förtroendeuppdrag. Hörde du det nu, Josef? Snart kommer tomten. Hej allihopa. Jag ska bara gå till pressbyrån. Och tack än en gång för förtroendet. Tack Fredrik. Tack Gunilla. Det betyder jättemycket för mig det här. Ja. Hej då lille Josef. Morbror Sigvard ska bara gå till pressbyrån och köpa schampo. Ska du tvätta håret? Man säger så, Josef. Egentligen ska han bara gå ut och byta om till jultomte. Skynda dig så kanske du hinner tillbaka innan tomten kommer. Men snälla, lille Josef, du förstår väl att det är morbror Sigge som är tomten? Nej. Det gör du visst. Du får inte tro på tomten längre. Det är inte bra för din pappas affärer. Snart kommer tomten. Vilken hopplös unge. Vadå, han är ju troende. Det ska man ju vara på julen. Ja, här är tomten då. Okej. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det är ju första gången. Premiär således. Men det är trevligt att vara här. Och jag har rest långt. Nej, ni kanske jag inte har, men det är roligt att det har gått så bra så här långt, och för mig personligen är detta en seger, liksom inte bara för mig personligen utan för alla i min närhet. Och jag skulle be att få tacka min mamma och min pappa för att de har stöttat mig, och mina lärare i skolan för att de har uppmuntrat mig genom alla åren, och min syster och svåger Gunilla och Fredrik som trott på mig hela vägen fram hit. Tack alla. Ja, och för mig personligen är detta ett lyft, ett kliv, ett längdhopp, och ja, jag kommer nu att säga min replik, och jag hoppas att ni kommer att tycka om den. Finns det några snälla som är med barn här? Vi firar jul. Tomten har just kommit. Yes! Där är du! Jag bor granne mitt emot, och det är så att vi har lite maskerad. Afrika är temat det. Skitkör. Vi sjunger julsånger på afrikanska istället. Små grodorna, små grodorna. Både man känner alla den! Så går vi runt kring en... Jo, i alla fall, nu är det så att Sörran är här och hälsar på, va? Och har med sig två riktigt tomtesugna små sketungar, va? Och vi sa att vi har ingen tomte i år, sa vi. Åh, i helvete gubbe, sa han bara. Så att, jag har inga tomteprylar kvar! De har eldat ju upp, vet du, de luktar ju huggorm efter förra året. Så nu är min fråga till dig, tomtefar. Och sina, Jag känner... Det ordnar sig, ska du se. Min fråga är så här då, kan du hjälpa mig? Kan du komma in och lösa för oss? Du får 100 spänn. Nej, det går nog inte. Jag är upptagen här. 200! Okej. Okay. jag är snart tillbaka. Jag ska bara gå till pressbyrån och köpa mera schampo. Nej, det var ju inte tomten. Det var ju bara morbror Sigge som har klätt ut sig. Lura ett barn på julafton. Fy fan! Bra, Josef. Nu har du blivit vuxen. Det är bara så länge människan tror på tomten som människan är lycklig. Vem har sagt det? Göran Persson.
Får inte jag några julklappar? Jo, det har det ordnat för länge sen. Pappa fört över sina Telia-aktier på dig. Va? Lura ett barn på julafton? Fy fan! Thank you.
Tjena! Snart är jul, va? Och då tänkte vi köra några fräcka låtar kring granen. Okej! Vissa folk kanske bara struntar blankt i om de har någon gran eller ej. Men för oss i vår familj är alltid dans kring granen julens grej. Vi har dans kring granen, det måste. En dans kring granen måste man ha. En dans kring granen, det måste. Utan dans kring granen blir det ingen jul hos oss. En dans kring granen. En dans kring granen. En dans kring granen. Tomten, kom inte klia mig med skägget. Tomten, behöver aldrig visa läget. Han har ju skägget. Kom gärna näck med bara säck. Jag ska gå och köpa tidningen typ. Vi blir barn på nytt. Igen. Vi blir barn på nytt. Igen. Tro på tomten, yeah. Tro på tomten, yeah. Så klart vi tror. Tror. Tro på tomten, yeah. Som klätt ut sig bara nej, nej, nej. För han finns som kommer varje jul med sin säck och klappar klara. Hej, hej, hej. Så kan vi tro. Tro på tomten, yeah. Tro på tomten, yeah. Så kan vi tro. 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 Vi tror på tomten, yeah. På tomten, yeah. Tomten, yeah. Vi tror på tomten, yeah. På tomten, yeah. På tomten, yeah. Vi tror på tomten, yeah. Vet ni vad tomten säger när han står i farsten bland jul och just har knackat? Som kanske för
har sol, håll fast en kort sekund. Och lev och älska nu så märker du. Hadje, hadje, allra ach. Ja, heter hadje, hadje, allra ach. Nej, det är bara jag. Jag sitter på tak av plåt och vakar över stan och alla glan. Alla barn är först i kvarn. Över stock och sten i skymningssken plöjer hadje hadje allra ach fram. Hadje hadje allra ach har en svart mustasch. Hadje hadje allra ach äter gulach. Hadje hadje allra ach lyssnar på Bach. Hadje hadje allra ach röker inte hach. Hadje Lina går på lina. Den vackra prinsessan sjunger på mässa. Hadje Lina går på lina, trillar ner på en sten och slår i sitt ben. Hadje hadje allra ach skyndar fram och lägger om med ett förband. Hadje räcker åt alla, ingen vill han skalla. En svart ängel från Tjeckien, den svarta gossen, sover i mossen. I kåpa och strutat ser han ut som han fått fnatt. På sin flygande matta är han vaken om natta. Och vakar över människorna på vägen, i färden runt världen.
En svart tomte. Ibland äter han albyl. För han har sökt asyl. Men han har kommit för att stanna. Han har en avlång panna. Över stock och sten i skymningssken plöjer hadja hadja allra ach fram. Galopp, galopp. Livet är ett hopp. Försiktigt. Försiktigt. Jo, dra ett hopp. Kom igen. Det är din livschans. Ja, dra ett hopp sen. Ingen dager synes
från detta kakeland. På vägen vi vandrar tillsammans hand i hand. Så bruna vi är och alla tre. Här går jag och julpyntar. Här ligger det julklappar. Fint. Jesus låg i stallets krubba. Här får du en bandyklubba. Som enda teater i hela världen är vi omåttligt stolta att för er ikväll kunna presentera världens enda cyklande jultomte, Malte Knapp! Varsågoda! Thank you.
Skålar vi ju mera glögg, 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 glögg.
brygg i evighet. Glöm alla gråa stunder, låt dem tyna bort. Glöm varje vardagsblunder när livet känns tomt. Nu ska vi formen toppa, inget kan oss stoppa. Nu börjar det att droppa en dryck av ljummen sort. Mera glögg, mera glögg, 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 glögg. Det är så tomt och trist på vårt land. Och välkomna till mitt lilla julbord. Jag tänkte tala lite om alla goda drycker som hör julen till. Låt oss börja med en välkomstdrink. Istället för glögg som bara kletar vid och fastnar överallt har vi här tagit fram en genomskinlig klar god dryck. Nämligen varmbäsk. En blandning av socker, sprit, lite vatten och en knippe malört värmesopp. Och se, där har vi den klar. Låt oss smaka. Härligt, härligt. Mycket bättre än glögg. Och så slipper man ju köpa russin och mandlar också. Ja, nu när vi har blivit lite uppvärmda är det väl dags att sätta sig till bords, va? Ja. Jag slår mig ner här bland julens alla läckerheter. Förrätten vid ett julbord består av sill. Olika kulörer i olika längder. Dessa sköljer man ner med snaps. Och här har vi en mängd bra olika brännvinsorter. Skåne, pors, rena taffel, svartvinbärs och akvavit. Bäst till julen passar dock genever, för det rimmar så bra på bäver. Aha. Nu är det jul igen och nu är det jul igen. Och hemma bränner pappa stänger. Jävlar vad den satt fint. Ja, vi går väl rast vidare till varmrätten, va? Ja. Till den så dricker man exempelvis de röda och gröna vinerna. Och till gröten
tar vi ett glas av det gula asiatiska vinet Mongola. Mongol. Ja, kom du lille halvkineser. Mm. Oh jävlar, vilken jubelklang. Och för de som inte tycker om vin har vi något annat mycket speciellt. Våran hembryggda julöl, mumma! Åh, den är så mustig så jag vet inte var man ska sätta munnen. Åh, mumsmust! Mumma, du är bra, mumma! Ja, vi har genast kommit fram till efterrätten. Kaffet och tårtan smakar mycket bättre med någonting annan ting, liten ting till. Exempelvis den här gamla purren. Purren. Ja, guling, guling. Kom du lille fuling. Purr, purr, purr. Åh, nej, och fy fan, så smakar det inte sånt. Det var inte bra, det var alldeles för sött. Vi får smaka något annat istället. Konjak, Armagnac! Armagnac, Armagnac, du är det bästa på mitt julbord! Jävlar vad det river gott! Ja, när så då middagen är klar, då är det dags för den stora julgroggen! Hurra, hurra! Vi tar fram ett stort glas och så häller vi alla spritsorter vi har hemma. Och det kan vara gin och det kan vara whisky och det kan vara gin och det kan vara whisky. Och vad har vi mera? Ja, vi har vodka och vi har Campari. Och det ska vara allt på en gång, för det är ju jul och man dricker allting på julen. Ja, så garnerar vi med en grönkotte, så. Och så tänder vi, ja, den här, vad fan, det här är tomteblossen, va? Ja, brinn då, för satan, brinn. För det är ju jul och då ska det vara garnityr på allt. Och som de sa, häng på kanten och drick! Boss, boss! Det var giftig jäkel! Fy fan, vad det är härligt med jul! Ja, det var väl allt man kan erbjuda på ett julbord, tänker jag. Till sist ska vi bara träna inför nyårsnatten och ta ett litet glas champagne också. Så vet vi hur det smakar. Så blir det både lite bubbel och yssel på en gång. Ja. Det här är Kenneth Aalborg mitt i julbordet. Skål och tack! Stig har inte kvar affären av den nya tiden han förrotts. Alla kunder svek, affären blev diskotek där ungdomar har dans och dricker shots. Men farbror Stig, han klarar sig. Ja, farbror Stig är en god tomten. Affären som sålde igen, den blev plötsligt alldeles omodern. Så nu är han tomten, sitter där så tapper mitt bland alla barnen och paket och trappor och mammorna som pratar i mobil med alla papper. Ja, farbror Stig är en på tomten nu. Hela dagen i ända utan återvändo hör han barn som vrålar i örat, kom igen då. Jävla tomte, jag vill ha ett supernytt. Ja, farbror Stig är en god tomte. Sa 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 sa. Han får höra ord som han aldrig hört. Teletubbies, inlines, Pokémon och player. Tomtefar begriper inte vad de säger, men det gör detsamma, de får ändå sina grejer. Ja, farbror Stig är en god tomte nu. Så farbror Stig,
han klarar sig. Ja, farbror Stig är en god tomte nu. Men julen är inte lång och ett tomte jobbar en kort säsong. Farbror Stig har ändå inte någon brådska. Han har framförhållning och brukar aldrig pjoska. För det står i visan julen varar fram till påska. Då farbror Stig blir Lisebergs kanin. Hey! Julen när man var liten, den var som den var. Då var man liten och hade inga svar. Man visste inte mer. Man skulle vara glad. Sån var du, sån var jag. Det var så när vi var små. Jag satt i enkotomtens knä och önskade allt jag ville ha. Och vi tog en polaroidbild och tomten luktade sprit. Mest av allt ville jag äta upp tomtens skägg. För det påminner om sockervadd. Jag undrar alltid vem han var. Enkotomten. Han frågade vad jag önskade mig julklapp. Och jag hade alltid samma önskning. När jag blir stor skulle jag bli en trollkar, precis som min pappa. Och jag skulle trolla så att mamma och pappa gifte sig igen. Och jag skulle trolla så att mamma och pappa, jag och min syster skulle bli en hel familj. Och jag ska trolla bort tiden, klockan och ett höjt ögonbryn. Och jag ska trolla bort axelryckningen och det dåliga samvetet. Och orden ska jag trolla bort. Orden: jag har inte tid, vi ses. Eller: det gör ingenting. Jo, det gör det visst. Det betyder ju visst någonting att jag finns och är viktigare än tiden på armen. Att ha en familj utan stress och press. Att finnas bara i stilla stund med dem man har. Det var mitt svar. Men när jag skulle viska det i örat på tomten blev jag hungrig. Så jag började tugga på tomtens skägg. För det påminner om sockervadd. Men det smakade bomull. Det var bomull. Jag hade bomull i halsen när vi skulle prata med varandra. Ljuden kom inte ut. Jag ville skrika men jag kunde inte. Min röst var isolerad av bomull från tomtens skägg. Och det var avhuggna händer i famlande försök att försöka nå varan. En säl utan fingrar. Men en oförmåga att förstå känslorna och den där skulden. Mänsklig skuld. Skuld som man inte får erkänna. Skuld av alla förväntningar. Förväntningar på att man har förväntningar på vad man ska förvänta sig av det man förväntat sig. Mammas och pappas skuld. Vår skuld. Julen som ett tvång. Jag minns att det kändes som att man var skyldig julen. Att man skulle vara perfekt. Och man får inte vara ensam. Och man ska inte bli besviken när man öppnar paketen. Fast ibland så blir man ju det. Eller hur?
Jag och min mamma, vi brukade göra upp innan i förväg vad vi skulle ge bort till varandra. Ja, visst, så jag gick in i affären och så pekade jag på en present och sen gick jag ur affären och sen så glömde jag bort vad det var jag med. Och sen blev jag jätteförvånad på julafton. Fast det var ju enklare när man själv var mindre och ge bort en present. Då kunde man ju komma undan med att ge bort en skärbräda som man hade gjort i träslöjden. Som man har jobbat med ett halvår. Sampapprat och lackat, sampapprat och lackat. Oh, kolla Einar, tack, vad fint! En skärbräda! Oh, kolla Einar, tack, vad fint! En skärbräda till! Oh, vad fint! Aj, där har du inte sampapprat. En jul gav jag bort 6 skärbrädor. Och ljusstakar, ni vet, som man limmar på en liten träskiva. Alltså 7 likadana ljusstakar i 7 likadana paket. Med massa skotsk tejp runt omkring. Tog jättelång tid att öppna. Och sen är det julafton. Hemma i Gårdsten. Jag, mamma, morfar. Vi sitter i soffan i vardagsrummet. Och vi väntar på att tomten ska komma. Och vi tittar på Kalanka. Och plötsligt reser sig morfar upp. Nu ska jag posta ett vykort! Va? Inte nu, tomten kommer ju snart. Det är ett viktigt vykort! Och det var synd om morfar. Precis när han var borta då kom tomten. Jag kramade tomten. Och så tittade jag ner på hans skor. Då hade han samma skor som morfar. Då kramade jag tomten en gång till. Och då kändes det nästan som att jag kände tomten. Och så firar man jul 2 gånger. Först med mamma och morfar hemma i Gårdsten. Och sen med pappa och farmor i Jönköping på 13-helgen. Vi sitter i soffan i vardagsrummet. Vi väntar på att tomten ska komma. Vi tittar på Kalanka. På video. Och jag är 6 år och jag är nervös som fan. Och plötsligt reser sig pappa upp. Och jag reser mig samtidigt. Jag inser att han måste gå. Ska du gå till posten? Ja. Nej. Jo. Men gör det inte. Jag måste. Men tänk om tomten kommer. Jag ska posta ett vykort. Har jag hälsat tomten? Gör det. Men du, om du skyndar dig kanske du hinner tillbaka innan tomten har gått. Han hann aldrig. Och jag är 9 år och jag känner mig fel, för julen är en omständighet. Och vi gör det om och om igen. Och en gång till. Och vi längtar. Vi är bra. Vi kommer aldrig fram. Vi blir aldrig stora. Och jag var fel. På fel plats. Fel omständighet. Men jag minns. Och jag är här nu. Min mamma sa att julen var hemsk för de ensamma. Och jag tittar på pappa. Tycker du om mig? Ja, min son Karl-Einar. Det är klart jag tycker om dig. Varför kan vi inte fira jul tillsammans då? Därför att pappa kan inte vara på 2 ställen samtidigt. Jag kan ju det. Mamma, tycker du om mig? Ja. Tycker du om pappa? Nej. Varför gifter du med honom? Jag vet inte. Du måste ju varit kär i honom. Jo, jag var kär i honom i början. Jag var jättekär i honom de första 3 åren. Då var det jätteroligt. De första då bodde inne i stan. Då var det väldigt roligt. Då hade vi gjort det. Sen kom barnen, sen kom du. Men pappa, ska inte du bo här med oss? Nej. Aldrig sprit. Bara grädde. Från mina väggar. Väggar i vitt hos familj vanilj. Gräddvit och oförstörd med ett falurött staket runt omkring. Men jag vet ingenting om sånt, för huset är borta. Det är en dimmig dröm av något misslyckat, en separation. Min generation, den skiljda generationen av misslyckade monogamer. Men allt skulle vara perfekt. Perfekt i en perfekt jul.
Och grannen söp på gården och blev full och gick ut och skrek. Och en son förlorade sin själ. Och en annan gick vilse. Och vi var barn. Och vi åkte miniskidor. Och vi drack bobsaft som klibbade på insidan av glaset. Och en morsa pissade ner sig. Och i fönstren löste det goda juleljuset. I de finska familjerna. Där höll de ihop. I en Volvo. Och den bästa julen, det var bredvid elementet. Med henne. Första julen med en tjej. Min första tjej. Jag kunde höra mamma ute i köket genom dörren. Hon skramlade med porslinet. Och jag och min tjej, vi låg där inne bredvid elementet. Tätt. Vi låg med varandra 16 gånger. På 3 dagar. Sen gjorde hon slut. Men jag kan vara på 2 ställen samtidigt. För jag är trollkonstnär. Och jag blev trollkarl på julafton hemma i Gårdsten när jag var 6 år.
ja. Tiden går. Alla andra tar bilen. Det är fantastiskt vad man vet mycket nu mot vad man visste förr. Jag satt hemma och hörde på radion här om dagen. Det var det en som sa: du lyssnar på program 1. Hur kunde han veta det? Ja, jag kom in här i julstöket för jag tänkte att jag skulle läsa det nya julevangeliet från den nya översättningen, från den nya bibeln, från Nya Zeeland. Ja. Var ligger Gamla Zeeland? Det pratar ingen om. Man hör aldrig att någon kommer från Gamla Zeeland. Jag kommer från Gamla Zeeland, säger man. I alla fall så är det så att man brukar läsa Lukas evangeliet på julen. Men nu har ju, man har ju funnit ett femte evangelium, en femte evangelist. Och ja, evangelisten Joakim von Anka. Från Nya Zeeland, just därför jag talar om det. Och det är det julevangeliet jag tänkte läsa. Och det hände sig vid den tiden att från jordens alla kejsare utgick ett påbud att ingen längre skulle betala skatt. Detta var den första skattebefrielsen och den inträffade när Göran Persson var statsminister över Sverige. Hedan efter skulle var och en få ta hand om sin egen färd genom livet efter eget gottfinnande och förmåga. Så också Josef med sin trolovade Maria som var havande. Medan det sutt och glädde sig åt alla pengar den nu slupp att betala i skatt var tiden inne då hon skulle föda. Och hon födde sin förstfödde son och lindade honom och lade honom i en kundvagn utanför Ikea. Ty det funnits icke BB-avdelningar längre eftersom ingen betalade skatt. I samma nejd drev hon några tv-producenter runt i förtvivlan över att inte kunna finna på några nya idéer. Då hörde de ett ljud och såg ett stort ljus komma emot dem. Det var en engelsman. Från Hells Angels. Som kom på sin motorcykel och det blev mycket förskräckta. Men han sa det till dem: var ni icke förskräckta? Se, jag bådar er en stor glädje som ska vederfaras allt folket. Till idag har en frälsare blivit född åt er på Ikea. Och detta ska för er vara tecknet. Ni skulle finna ett nyfött barn som ligger lindat i en kundvagn. Och så fräste han bort på sin motorcykel och alla tv-producenterna ropade: Halle Davidson. Ty det vore mycket motorcykelintresserade. Och en av dem sa: låt oss nu gå till Ikea och se vad som där har skett. Och det skyndade oss stad dit och funno Maria och Josef och barnet i kundvagnen. Och en av dem sa: herregud, vilken tv-idé. En ny Jesus är född. Och jordens alla tv-bolag kom för att få visa den nya frälsaren. Och jordens alla tv-tittare satte sig framför sina tv-apparater för att få ta del av det budskap som det tog hundratals år att sprida förra gången, men som nu skulle spridas till hela jorden i en och samma sekund. Och Maria lyfte upp den nya frälsaren framför tv-kamerorna, och innan någon hunnit se en skymt av honom blev det reklamavbrott. Och ingenstans kunde någon se den nya frälsaren, till det fanns icke public service-kanaler längre eftersom ingen betalade skatt. Och istället för den nya frälsaren fick jordens alla tv-tittare se en brun dryck, en grön tvål, en röd sportbil och en svart rakhyvel med fyra blad istället för tre. Och de prisade vad de såg och gömde det i sina hjärtan och sade till varandra: detta är frälsningen. Och de gjorde vad som blivit dem sagt och gick ut för att handla. Bara i det lilla kungadömet Sverige handlade människorna den julen för över 43 miljarder kronor.
Och i sin sandlåda satt den bortglömde nye frälsaren och byggde sandslott av sanden allt runnit ut i. Det var alltså Now it is lightning thousands of Christmas candles now. Nu tändas tusen julljus i en engelsk version för horn fiddle. Trattfiol på svenska, ett engelskt instrument som tillverkades mellan 1905 och 1905. Ja. Efter den här andaktstund så ska vi gå över till någonting för barnen. De är ju ändå i centrum när det gäller julen och vi har tagit fram det allra finaste vi kunde tänka oss för de små. Här kommer han. Hå, hej med farmor Frej! Hå, hej med farmor Frej! Hej alla barnen med en barnprogram! Titta nu här vad farmor Frej tar fram! Två stycken russin och nu ska ni göra vad man med två stycken russin kan göra. Stick dem med näsan och tryck i tratt. Så har du gjort en lussekatt. Om han gör lussekatter så kan man ju undra, hur gör han då julskinka? Ja, ja. Vi tar en farbror Frej till när vi ändå är igång. Hå, hej med farbror Frej! Hå, hej med farbror Frej! Hej alla barnen vid en barnprogram! Titta nu här, farbror Frej tar från en CD och kaviar och nu ska ni höra vad man med CD och kaviar kan göra. Kaviar på CD:n har titel i tom, så har vi gjort oss en CD-rom. Det där måste ju bli årets julklapp. Jag kan tänka mig att alla vill ha en sån. Alla vill verkligen ha, och det vill nog alla ha, årets haklapp. Ja, det var roligt. Vi tar en farmor Frej till. Ja. Hej farmor Frej! Hej med farmor Frej! Hej alla barnen med en barnprogram! Titta nu här vad farmor Frej tar fram! En tumme tandkräm vad nu ska ni göra! Bara med en tumme tandkräm kan göra! Spritsa på hakan och klickelig klägg! Så har du gjort ett tomteskägg! Vad bra det blev. Och vad praktiskt också. Slipper man ju borsta tänderna. Det räcker att duscha med öppen mun. Ja. Nej, nu ska jag dra mig tillbaka så vi får avrunda här. Jag gör inte så mycket nu för tiden. Det blir mest lite motionsbasket med några herrbekanta. Ja, det är inte så märkvärdigt. Vi går ut och går med en korg med bollar vi. Mm.
Mina damer och herrar, nu är det äntligen jul igen! Janne Corneliusson, Janne Grinell, Lars Moberg, Måns Abrahamsson, den ofärd!